Den där träningsoverallen, riktigt cool. Det ser ut som en after work så här. Där Birgitta fyller 53. Men vad är det de har på scenen här? Är det typ sackosäckar eller? Höbala. Det ser nästan ut som det, men det kan det ju inte vara. Nej. Hallå gänget! Bröderna Norberg här, som i vanlig anda ska reagera på Melodifestivalen. Glöm inte att trycka på like och skriva en kommentar vilka ni tycker var bäst i Melodifestivalen. Och håll koll, för snart kommer det massa fler spännande videos här på kanalen. Nu tycker jag vi börjar kolla på deltävling 2. Anton, nej, Oscar Sia. Vi drev en gång om att de såg likadana ut. Visst var det de? Anton Ewald och Oscar Sia. Ja, och så hade vi switchat på dem. I ja, just det. De var parodi från 2014, tror jag. Jag har faktiskt sett det här redan. Jag kan säga att de gjorde ett väldigt bra jobb, tycker jag. Mm. Alltså, för det är svårt att leda Melodifestivalen. Och de gör det. Kolla här, kameran. Ja, Alice kommer! Hatten på. Då vet man att det är lördag. Det känns som att han älskar låtar som har det här tempot. Ja, verkligen. Snygg scenshow, tycker jag. Ja, det är de här glitches-effekterna. Kan vi lägga på lite sådana här, kanske? Han är lång, vad ska jag säga, tror jag. Eller han är det, jag vet att han är det. Undrar hur lång Anis är utan hatten. För jag trodde att det skulle vara Christer Björkman som programledde varje program tillsammans med en person. Nej, men, ja, men de är ju typ en. De är ju så sammansvetsade. Men är det då alltså Christer, Anis och Oscar Sia? Ja. Och veckan efter det här så kommer det vara Timbuktu, tror jag. Han är ju så liten, så att det är, jag kan nog slänga på 2-3 personer till. Och 2-3 hattar. Ja. Och de har bytt logga. Här ser vi, som du sa, Daniel, att Oscar är betydligt längre än Anis, trots att Anis har hatt. Alltså, på riktigt, jag tror att hans hattval har att göra med att han ska bli mer jämnlångare. Men vadå, hatten täcker, det blir bara så där mycket. Jag tror att han har panna upp dit. Som någon säger att det är Gary. Anis kör någon slags päls. Det är ändå vågat. Verkligen. Eller vågat, det är varmt. Det är Christer, äntligen. Och idag har han en brosch på bröstet som ser ut som Guldbaggen. Men han är ju finklädd idag faktiskt. Och han har ringar på alla fingrar, han ser ut som någon i G-Unit. Det här med att säga att saker laddas ner när appar finns, det tycker jag är så, det är lite löjligt. Varför? Var skulle jag annars leta? Där appar inte finns på Ica. Ja, det ger mig ju ingen vägledning överhuvudtaget. Finns det appar finns? Hade jag vetat, om jag vet var appar finns, ja då hittar jag dem. Vet jag inte, säg då vart de finns. Vänta, nu vad händer? Nu är det ett slags YouTube-inslag här. Ja. Det här är ju väldigt, det här tycker jag är bra, för att de har ju tagit dit alla kändisarna, alla artisterna till Anis studio, tror jag. Och så har de bara suttit och ballat och tjötat, och sen så klipper de ihop ett kul YouTube-it inslag. Det är mycket bättre än att stå på scen och vara så här: ja, vad tycker Chris Mynta om det här programmet då? Jag som inte har förberett mig. Ja, där vi måste ju gå vidare i programmet, jag är Chris the Hero. Anis studio, den brukar ju vara ganska så här clean och tuffande, många gäster, mycket saker som händer. Men den här gången har de gjort ett hyfsat taffligt försök att få det mello-aktig. Jag fattar, det är bra gjort. Men jag bara säger att han kunde lagt 2 minuter till. Du vill ännu mer glitter och... Ja, eller så kan han få ha sin vanliga gamla studio. Ja, du vet, det är något mitt i med. Det är 3, 4, det ser ut som 5 ballonger i taget. Det ser ut som en after work så här. Den Birgitta fyller 53, så har man, ja, men vi får ha lite ballonger. Sätt in en rolig liten girlang typ. Det är ändå 3 miljoner tittare. Vi kan ha ja, 5 ballonger. Exakt. Eller 6. Rich med Julia Alfrida. Oj, tuff start. Julia Alfrida. Coola ljud. Det ser ut som när man går på spa, så brukar man få låna en morgonrock. Nej. Så slut. Oj, här är foton. Är en skolkatalog. Det känns lite teamsmöte. Ja, verkligen. Exakt. Snart börjar de prata i mun på varandra, ja. Om teamredovisning och sånt där. Det ser också lite ut som när man spelar. Det är jättebra. Ja, det kan vi göra. Vi håller på att planera lite parodier också. De kommer ju snart, men det får ni inte höra. Den är ju rätt cool, lite konstig såhär, ska vara lite svår. Snyggt jobbat! Bra, Alfrida! Lite kul låt. Lite kul, det är snarast lite läskig låt såhär. Lite Billie Eilish, Sia, lite tuff, modern, ja. Storslagen pop. Jag tyckte den var ball. Tyckte ni om den? Kommer ja, med. Jag sa ju det. Har du fått med? Kommentera. Vi kollar vidare på programmet. Nu kommer Sami och Val. Jag undrar vem som klipper det här, för det är rätt kul klippt. Ja. Här kommer låten 90-talet, Val feat. Sami. Bra början. Oj! Älskar de här färgerna. Ja, fisksätare, jag visste det. Det är sköna färger i det här numret alltså. Men det här känns ju nästan mer 80-tal, eller? Ja, det tyckte jag också. Fast nej, det är nog 90, det var ju... Typ 92 eller något, ja, 93, för grejen att det var ju stor skillnad. Slutade 90-talet ta mig mörkt? Alltså så här. Ja, men då skulle det vara lite Matrix-känslan, ja. Va? Det här är nice. Den där träningsoverallen, riktigt cool. Det var okej. Okay. Den här gick inte vidare, tyckte jag var konstigt. Va? Den här är jättegod.
Weekend-trummorna. Ja, verkligen. Det är jättegod prov på den här. Men vad är det de har på scenen här? Är det typ sackosäckar? Höbalar. Det ser nästan ut som det, men det kan det ju inte vara. Nej. Den är jättecool. Jag älskar scenshowen, älskar deras träningsoveraller. Tror att de passar ju på att träna samtidigt? Ja, ja, ja. Det är smart. Det är så gött att dansen är bara så här. Ja. Det är lite snabbt liksom. Det här tycker jag faktiskt på lite den bästa låten hittills. Det är riktigt cool prov. Weekend, ja. Liksom. Ja, men det här var grym. Ja, det här gillar jag. Coolt, jag gillar 90-talet. Minns du de här skateboardarna som hade en bromskloss? Ja, de var liksom formade som en fisk och så hade de en plastkloss bak som man kunde bromsa. Det var inte så snygga var de inte, men de var bra. Nej, men de var tuffa. Det tråkiga med den här, den gick ju inte vidare. Mm-hmm. Vilket jag inte riktigt, alltså jag fattar ju varför, det är ju ingen vinnarlåt. Men alltså, den är ju snygg show. Den var ju, ja verkligen, det var mest kreativa scenshowen, ja. Av alla hittills tycker jag. Alltså, men det är också lite konstigt, skicka dem till Eurovision och så står de och pratar om så här svenska pop, ja, exactly. Popreferenser. Kommer ni it's funny if you were in Sweden in the 90s, you'd read this magazine. It's okay, it doesn't matter. It's alright. Det var ju helt olika också om man kommer till typ så här. Polen. Ja men exakt, Polen på 90-talet. Det var ju såhär Sovjet, ja. Vi hade betong och kålsoppa. Jag vet inte om det var så i Polen, men den typen av kontrast, det kan ju bli. Ja, så att det kanske var tur att ni åkte ut. Men bra jobbat. Och det här bidraget, Anton Ewald, får vi tyvärr inte kolla på eftersom han gick direkt till final. Ja, men vi kan titta lite grann. Och vi kan sjunga ungefär hur låten gick. Så gick det väl inte. Nej, men hade vi sjungit bättre hade vi inte fått visa det här. Ja, smart. Så nu är det vi har. Jag tror den absolut har chanser. Man märkte direkt att den här skulle gå till final, tror jag. Eller tyckte inte du det? Jo, men det trodde man väl på förhand också. Han är ju väldigt, alltså han är tuff och ung och cool och har alltid gjort bra låtar innan. Det var en favorittippad. Nu är det för Gren. Hon är i Talang, tror jag. Jag känner igen henne. Mm. Kliver ut, stråkar, eller vad är det här? Hon ser ut som, vet du, sjöjungfru. Jag tänker på Brave. Jag kollar på den här dagen. Det är exakt samma färg på klänningen och håret. Hon kanske sjunger det. Hon har ju pibåge. Har hon? Nej. Men det är lite Robin Hood över henne med det här. Är Robin Hood rödhård också eller? Han är ju räv. Det händer inte så mycket i showen om man ska vara lite krass. Men alltså, det är en fin låt. Jag tycker den var bra. Jättebra. Jag tyckte det var snyggt att det var avskalat. Jag får inte den här liksom 90-talet man blir taggad. Nej, det är inte som att hon står på en skateboard och halkar runt. Det hade varit kul att se, men det hade ju inte passat till låten. Nej, det är en helt annan folk. Kul! Frida Gren, bra jobbat! Frida Gren, bra utfört arbete. Frida Green, hon var ju klädd i grön. Det var ju kul. Green, Gren, ja, men, grön. Det är inte sånt ordligt. Green är ju green. Ja, men det är sant. Och nu kommer Kommer de, Eva och Eva. Det finns ju två Eva sedan tidigare. Eva Attling och Eva... Dahlgren. Exakt. Men nu har vi då två nya starka. Två Eva. Starka nya Eva. De är som, precis som att de är nya. Nej, de är jättegamla. 71 och 77. Nu kommer det. Man kan säga att ni är lite PRO-versionen av Samir och Victor. Det är kul, de är gamla. Det är 44. Jag tycker mest om Eva därför att hon har haft Quincy Jones och sig på kräftskiva. Men du då, Eva? Det måste ju vara då när hon var på middag tillsammans med sin make och Sammy Davis. Och... Hur kan man tycka att det är det bästa med en person? Det är kul att hon börjar så här. Hon var på en middag med sin make, sin svåger, Anita borta på 3B och Sammy Davis Jr. Vad sa du? Anita borta på 3B? hon är liksom lite småsur så här, lite kul. Det är roligt. Alltså, men egentligen, för Mello är så svårt program och man liksom, man kan ju tycka att det såg ett småputt ut, men det här är liksom, nu har jag sagt flera gånger, men de gör det faktiskt väldigt kul och det är för att det är på riktigt. Det är inte skrivet, utan man får se. De har säkert filmat det här i 30-40 minuter och sen har de tagit det roligaste. Skulle det vara synkat så bara missade du lite. Nej, men vad. Det känns som att man är på Finlandsfärjan. Men det är gött ju. Jag gillar glittershowen och... Kolla på den här bakom nu, Emil. Det här ser ut som oss utklädda i parodierna. De är så... Det är tanter och gubbar som sjunger. Nej, men va? Hur ska vi kunna göra typ en parodi på detta? Det ser ut som att det är vi som står där. Ja, verkligen. Narama ding dong. Det känns som att Eva... Ding dong. Eva Ros är snäppet efter med dansstegen hela tiden. Ser du det? Rena rama ding dong. Vi gjorde ju en
Vem är bäst? Mello. Om ni inte sett det klippet så kolla det. Och där skämtar vi om att det brukar alltid vara en gammal gubbe med. Mm. Och det liksom, de behövs inte. Och de ser exakt ut som de dansarna där. Ja, verkligen. Det syns ju taskigt. Men alltså, jag tycker att det här är härligt egentligen. Alltså, man kan bli sur på ett sånt här nummer. Om man tänker att Mello ska vara någonting som det inte är. Men det är, Mello är ju det här. Så det ska ju vara skoj och det ska få folk att säga vad det där för låt. Ja. Och det här är ju verkligen ett sånt bidrag. Ja. Alltså det är, men det här är ju roligare än många andra bidrag. Så att på det sättet är ju det här mer berättigat. Det är ju, man får ju mer tankar och känslor kring det här än liksom något annat bidrag. Kolla här. Ser du dansarna här nu? Men jag fattar inte vad de vill säga. Men det är bara upp och stampa. Det är en barnsång fast för gamlingar. Ja, verkligen. Stampa foten. Men vad är det som låter dingdong? Ja, men det är väl... Är det deras hjärnor som är som dingdong, dingdingar? Jag fattar faktiskt inte. Det som låter dingdong, det är väl plingplong. Det är pengarna från deras hjärtröster som trillar in. Exakt, pensionspengar. Drygger ut pensionen. Ja, men kul, jätteroligt. Ja. Men knasigt. Ja. Och jag fattar inte riktigt vad de vill. Det här är inte bossa, eller vad? Nej. Time is me. Också modern sound. Ja, det här är fin låt. Jag gillar proggen. Refrain. Det är jättesnyggt. Den kan man höra på radio och sånt där ju. Men vad är de på sig? Är de ute och dansar någon sorts hula hula? Det här var en jättebra låt. Vad hände med den här? Gick den vidare? Nej. Va? Inte ens en chans. Den har ju knäpp. Du får ju, måste vara lite kritiskt. Vad är de på sig? Blommor? Vi trodde ju att det här skulle handla om pollen. Prosit. På tal om pollen. Nej, men allvarligt, det var den här. Vi gjorde ett annat klipp där vi gissade hur de här låtarna skulle låta. Och den här låten trodde vi skulle handla om pollenallergi. Och du menar att det är sant nu för de har blommor på sig? Ja, men du ser ju pollen röken. Men det är ju alltid rök i nummer. Ja, men det är inte alltid blommor. Nej, det har du rätt i. Så du menar att det är pollen? Ja, men det är mycket att tala för det. Och han har knutit någon slags gasbinda runt halsen. Kanske för att strypa tillförseln av pollen. Jag vet inte. Wow! Snyggt jobbet! Snyggt jobbet, Patrik Sean. Sean, men du borde tänka på att ditt namn är för krångligt. Het Jeans eller typ Johansson. Mm, det är lättare. Sean är så. Nästa bidrag. Dotter. Little Tot, Lille Tot. Hon gjorde Bulletproof förra året. Den var ju också riktigt bra. Den var ju jättebra, ja. Pulvermos. Ja, exakt. Hon har bossat på koboltblå. Oj då, det är sån här. Så det ser ut som att det är krokodilljud. Ja. Hon har vrängt en blå krokodil, den enda i sitt slag. Vissa nummer ser man direkt att det här är någonting som man har, som har potential ju, och inte. Mm. Det här ser man ju att det här är samma sak med Antons nummer. Mm. Man ser direkt att, oh, nu händer något. Dotter gick ju till final, så vi får inte lyssna på den låten här. Men ni vet hur den gick, så vi bara kollar lite snabbt på den här ändå. Den var jättecool. Den står på en liten kartong, ser jag. Det är också bra för att jämna ut nivån med Oscar Sia. Men nu är han tillbaka. Och nu, Sverige, så vill jag visa min tribut till en sann eldsjäl. Spännande. För länge sedan, när jag fyllde 4 år, ville jag... Han glömde bort vad han ska säga. Det är så. Jag trodde det var en del av sketchen. Vänta, backa igen för att se. 4 år, ville jag... Det är typ en sekund för långt med grejen. Och det där är så jobbigt. Det där hände oss när vi gjorde... En bingolotto. Bingolotto uppe sitta kvällen. Då är det också nästan 3 miljoner tittare. Det är väl typ de två programmen som har så många tittare. Och vi skulle skriva en rolig låt. Och så var det så här, det var exakt samma sak. Gitarren. Och så sa jag kommit på vad jag skulle säga. Så kollade jag på Emil. Och ingen du bara, det hjälper mig ingenting. Nej. Jag vet inte om det är för att det är liksom lite YouTube-folk. Folk man liksom känner igen lite grann och känner lite. Men det är ju väldigt... bra. Mycket bättre än vad det ibland kan vara, tycker jag. Ja, alltså mellanakterna emellan kan ju ibland vara ganska... Det är såhär, åh, det är så knasigt. Vi kör lite men de ska, alltså såhär, jag tror att de som skriver de där grejerna, de har säkert bra idéer. Men sen så ska det kompromissa så mycket för att alla ska vara nöjda. Alla 3 miljoner tittare. Exakt. Och då blir det inte så mycket kvar det roliga. Nej. Hoppas tyckte det var kul att vi reagerade. Eller? Vad gör du? Nej, jag skrubblar runt lite, jag känner mig inte färdig. Men nej, det var ju alla bidrag tydligen. Ja. Vi kommer fortsätta titta på det här. Om du tycker att det är kul så reagerar vi även på deltävling nummer 3. Och 4 för den delen. Ja. Sen är det slut. Sen är det slut, sen kommer ju parodierna. Och ge gärna tips på vad vi ska göra på parodier och på hur och hit och dit. Mm. Det är grymt, kul att se er! Nu ska vi kolla på lite fler klipp här. Har du gärna? Vad ska vi kolla på nu? Ja, nu kan vi kolla på den här. Kan du zooma in på hans brås? Nej, jag är nyfiken.